Välkommen till Elitloppet, Brother Bill. Fyra hängbärer med grepp på loppet. Så kommer då spurten från Brother Bill som rör sig oerhört fort. Vad spurt från fem, Brother Bill. Brother Bill spurtar förbi Hailberry. Han gör det. Han besegrar favoriten. En kolossal finish. De fyra giganterna gör upp om segern i årets upplag av SOS. Först in på upploppet kommer åtta, Don Fanucci 6. Det är inte fyra åskar än.